48.05 beräkna den geometriska summan, så har vi a där. Vi skriver inte hela frågan. Så har vi a. Första talet är 10. Och sen får vi 1,02 som är k. Och sen har vi k där. Nej, n menade jag. Upphöjt till 1,02 upphöjt till 13. Så det måste vara 14 som är n. Då kan vi lösa s av 14. Och då har jag s av n här är lika med a multiplicerar k upphöjt till n subtraherar med 1. Dividerar med k subtraherar med 1. Så har vi a 10. K 1,2 upphöjt till 14 subtraherar med 1. Dividerar med. Det här som har många elever har problem att hitta n. De tror att n är 13. Det är många som tror det. Så har vi k igen, så 1,02 multiplicerar med. Jag subtraherar med 1. Så har vi 10 multiplicerar med 1,02. Upphöjt till 14 subtraherar med 1. Dividerar med 0,02. Så om vi multiplicerar den här med 50, så har vi 500. Multiplicerar med 1,02. Upphöjt till 14 subtraherar med 1. Dividerar med 1 nu då. Därför den här blir 1. Så har vi 500 multiplicerar med parentes där nu då 1,02 upphöjt till 14 så tar jag med 1 i parentes. Så har vi ungefär 159,74 eller kan jag säga 160. Där B. Så vi har A som är 1000 och har vi K som är 0,8 och sen har vi N då som är 8. Alltså 0,8 upphöjt till 7 står där, så nu svarar N är lika med 8. Så har vi S av 8 är lika med 1000. Multiplicera med 0,8 upphöjt till 8 subtraherar med 1. Dividera med 0,8 subtraherar med 1. Så har vi 1000 multiplicera med 0,8 upphöjt till 8 subtraherar med 1. Dividera med negativ 0,2. Så om vi multiplicerar den här med 5. Med 5 så får vi 5000. Multiplicerar 0,8 och upphöjt till 8. Så tar jag med 1. Och den här blir negativ 1. Dividerar med negativ 1. Vi kunde också naturligtvis multiplicera med negativ 5. Men vi tar den. Så 5000 multiplicerar med i parentes nu då 0,8 upphöjt till 8 subtraherar med 1. Så får vi 4000 och dividerar med negativ 1 då. Så får vi 4161.